skjuta en skottbit. Vad är det för någonting då? Gammal skjutnadsvisa. Det måste vara någon marsch eller någonting. Nej, det är en gammal skjutnadsvisa. Det spelade i takt så du kunde gå efter när du gick på vägen. Ja, jag ser det. Ja, det gjorde det. Det gick efter när du gick. Den gick blodstråparna i kroppen. Det börjar röra sig. Var gång jag därpå tänker att jag har älskat dig. Det gick i takt till det.